Christian Benezer igen, och jag befinner mig på Pitchers i Borås. Först och främst vill jag börja det här videon med att tacka alla våra kära gäster som engör oss varje helg, torsdag till lördag. Weekendstämman förra veckan var i Cocktail of Your Choice. Det var en sammanhang av alla klassiska cocktails med egen twist när det var 8 veckor sedan vi startade klubben, dryckesklubb. Men nu i helgen så tänkte jag på en sak, för jag har gästerna som kommer varje vecka, varje helg och dricker ju Bernard, eller absint. Och då tänkte jag förra veckan att kunde vi göra några cocktails med absint, så kan vi skriva in i våras weekenddryckmeny. Så efter jag kan några drinkar så tänkte jag göra de här klassiska drinkar fast med min egen twist, alltså med pitcher egen touch. Så vi respekterar grunden, men vi gör en liten egen twist och så kan kanske förbättra drinken eller få en annan liten karaktär. Och i detta fallet kommer jag blanda The Green Beast. Det är ju en klassisk absint cocktail som det var en bartender som heter Charles Vexenat som gjorde det här drinken då åt Pernod Ricard, och detta var 2010. Men så i modern nuvarande, i moderna tider, så har det blivit en av mest, vad ska man säga, mest kända, mest omtyckt absint cocktail då. Och det är så här att han modlar gurka i och så höjer liksom lite grann med limejuice. Jag kommer inte modla gurka. Jag kommer göra min egen twist, och dessutom kommer jag använda det här fantastiska gin, Fräknetong från västkusten, Ljungskile, där man är bestämt, som är ett väldigt speciellt gin med otroligt bra botaniska. Det har en saltighet från tång, havssallad bland annat, en liten sötma, men sen har en tydligt bitter och elegant karaktär av koriander, korianderfrö kanske, vad kan det vara, lite peppar och så vidare. Då innebär att de här botaniska örter som ginet innehåller passar väldigt, väldigt bra med absint. Då gör vi att absint blir det lite mjukare, frampass gifter sig väldigt bra med Fräknetong. Och istället för modlad gurka så kommer jag att använda en fantastiskt bra gurkasirup från drinkbolaget. Så vi testar, jag skriver recepter här, håller på att jobba nu några timmar och då försöker vi då, helt enkelt. Har vi isen? Då tar vi bort den då. Och försöka få fram alla vatten i insidan. Och i detta fallet, det är ett regel som jag brukar alltid prata om, det börja alltid med alkoholfria produkter först, men drinken innehåller mest sprit. Så i det här gör vi en undantag och vi börjar med drinken direkt då. Och då börjar vi med 4 centiliter absint. Nu använder jag absint från Pernod Ricard. Jag använder en sån gammal old school mätglas eftersom absinten fastnar ofta. Det är svårt att ta bort. Så har vi 5 centiliter absint direkt i glaset. Kommer vi använda det här fantastiskt trevligt gin med tydliga botaniska, en tydlig och egen personlighet. Vilket jag har testat några timmar och passar fantastiskt bra med Pernod. Om igen med absinten, om igen. Absinten blir rundare och får man en tydlig märkkaraktär av ginet. Vilket det, ginets botaniska passar väldigt, väldigt bra. Så kommer vi använda ungefär 2 centiliter, 1,52 centiliter Fräkne gin. En centiliter cucumber sirup från drinkbolaget. Hjälper väldigt mycket med doften, med smaken av cucumber och framförallt med utseendet. Riktigt bra produkt. Och så har vi 3 centiliter sockerlag. Har vi den? Rör vi om den försiktigt. Gifta alla smaken, att smaken, att produkterna hittar en harmoni, en bra balans med varandra. Och så höjer vi smakupplevelsen med 1 centiliter
limejuice. Testar vi den. Här ser vi om ni behöver mer sötma, mer lime, mer gurka. Och det är det som jag sa från första början, en tydligt rundare absint som blir det mycket mer smakrik, men sen förekommer en tydligt härlig gin-karaktär. Saltighet, lite bitter, peppar i slutet. Alltså gifter sig väldigt, väldigt bra, och limet ger också en liten högre touch. Så enkelt är det, då har vi här, men absint är inte absint utan vatten, det vet ni. Så det här kommer den sista touchen. Har vi lite vatten där. Då rör vi om det lite. Och då kommer vi att garnera. Då garnerar lite väldigt enkelt. Då har vi en. Två. Tre gurka eller cucumber slicen. Och så kommer vi också att lägga på toppen en äkta lakris godis där. Och så kommer vi göra en liten extra touch för ginet. Fräknar gin gifter sig oerhört bra med färsk rosmarin. Och då har vi den, min egen version, eller The Green Beast, en av de mest kända i moderna nuvarande ditt cocktails, absint cocktails i min egen version. The Green Beast med Bitters och Christian Perez twist. Välkommen torsdag till lördag. Tack så mycket för all respons, mina kära underbara gäster. Cheers, Christian Perez.